Jag håller koll lite på vänsterkanten så de inte försöker back... ja, backdoor oss. Men där står ju en tank här uppe. Det står flera. En körde precis ner. Men varför har vi en tank där här precis bakom oss som är oanvänd? Han också. Nej, jag vet inte. Som skjuter på mig. Är det deras kanske? Mitten. Ja, det står en tank. Det står ju typ bakom oss som är oanvänd om de vill ha alltså. Så. Jag funderar på om vi ska sno den om det är deras. De har strids. Jag tror inte det spelar någon roll för det finns... Jaha, det är en smalt. Man kan någon annan tänka sig att spana på mig och ta en annan tank destroyer? Nej! Vi har någon som springer på marken där också. Jävlar. Han är väck! Tror du att du ska försöka kunna smita på vänsterkanterna? Låser jag på dig? Skjuta en målsökare på dig, din jäkel. Nej, det gick tydligen inte. De har soflam uppe på berget. Ja, jag fick en träff. Skjuta prickskytte på den uppe. Oj, jag satte berget bakom. Ni ser han som kommer bakom oss nu, va? Ja. Det är bra. Jag har lock mot mig. FN disabled. Bra. Jag har också lock mot mig, det är nog soflamme. Jag får lägga flares. Han skjuter mot oss. Jag har en till ut på vänsterkanten. Jag ser honom. En träff. Jag har lock igen. Soflamman antar. Jag har droppat rök. Nej, jag måste gå och träffa. Det åker en del skott mot honom alltså. Träff. Vad jobbigt att ha det här mot sig. Ja, träff. Ja, han är. Vi måste ha något... någon annanstans för... Jag tror du måste ha det. Nej, jo, 100% men, står det. Rolig idiot. Oj, vi har en långt ner här ju för fan. En straight swing. Jag får honom med en träff. Var tror du någonstans? Där är disabled. Träff. Ja. Jag bailar. Sänk. Annie. Bra, jag reppar min. Håller ni... Ja, vi håller oss här nere. Bra. Jag ska bara kua dem. Ingen kvar bakom oss nu, tänkte jag. Vi en annorlunda tanken är. Man vänder och tittar. Så du? Sitter jag i en annorlunda tank än er? Nej, du har ju en... Du ser nej, du har ju en tank destroyer. Jag har ju en vanlig tank destroyer. Ja, men jag har inte... Nej, sprutt tänker du? Nej, du har ingen sprutt. Nej. Då var det en av våra som hade lämnat. Ja, vänsterkant långt bak. Vi kan inte spotta någon. Jo, där. Där. Träff. Jag fick hit. Den blir autobalanced. Träff. Jag blir autobalanced. Jalle och Cloudflyer blev autobalanserade. Fan. Jag har lock. Jag kan svära på att Jalle kommer i mitten. Fan. Ja, soflammen där uppe igen. Var det någon som kom upp och där borta då så? Lite så va? Fan vad tråkigt. Den där jävla soflammen är ju omöjlig att träffa. Oj, vad är det här? Ta den med... Tank destroyer i vänsterkant, en träff. Någonting annat. Smack! Två träffar. Nere på isen har vi en. Han kommer åka i drickat. Nej. Han är ner. Linus, de träffar oss. Hur kan man fixa så att man kan låsa på soflan sen? Behöver man en soflan för att läsa det som heter soflan? Nej, jag kan inte låsa på den. Är det för långt bort eller för gömd eller något? This team sucks! Tycker att det var för långt bort för att faktiskt ge någon verkan? Alltså helt seriöst! Vi har 199 tickets. Vi börjar på 200 va? Men fan, feedar eller? Det är toffbiffe, nej fy fan vad dåligt har du. Ja jävla fider. Ja, det är du är den enda som har dött. Nu är jag locken. Jag tror det var en kille med mårtar uppe i deras bas och försöker få ihjäl oss. Nej, nu har vi en högerkant av en stridsvagn. Ja, långt upp. Ja. Vanlig stridsvagn. Något låser för mig. Nej, men jag tror det är soflamme. Nej, det kan inte vara om det låser båda på samtidigt. Vänster ifrån. Ja, ser honom.
Vi har en bakom. En träff. En cloud. En cloud. Vehicle disabled. Ah, fan. Ah, regnar! Jag fick cloud. Ja, ah, det är bra. Jobbigt när jag får tigern och slår sig samtidigt. Tank längst uppe på berget. Ser. Säkert MK. Garanterat. Svar nej. Det är pappa Raul. Heter någon. Jag har lås. Lägga smoke. Han är disabled. Han är nere. I love my reactive armor. Det är nu jag skulle ha en handbroms så jag kan stå här uppe. Det har varit något. Jag dog av jävelin. Akta som inte tar min tank. Toxic 95 sitter här och där med jävelin. Ja, det är någon på väg ner som går på marken. Jag ser honom. Fan vad tog jag. En död? Nej. Nej. Jag vill köra över honom. Ja, gör det då. Kolla, han är död. Dina japp nu när jag är död. Well, fuck you. Jag är på väg ner nu. I fuck you too. Den ska se en riktigt fin. I wish you a happy fuckmas. I wish you a happy fuckmas. Ja, jag roterade med den. Mitten, alternativt. Nej, från deras deras spawn. Där uppe, ja. Höger sida. Jag ser. Jag tror jag får leda skott vanligt här. 4. Safe. Fan vad jag hatar av solen mot mig hela tiden. Jag tappar honom. Jag tror han har långt uppe dig egentligen. Han jag blir låst på. Jag är uppe i bergen och klättrar. Vänsterkant, vänsterkant. Nej, jag har precis en vid mig. Fem tickets, jag tror inte de tar det. Två pers har dött. Eller vi har förlorat två tickets. Hjälp mig med. Jag själv. Ja, jag kommer ner. Vi vann. Ja! Yeah! Surprise! Och vi hotar autobalance ibland.